vägen idag? Nej. Hur känns det? Det känns nice. Jag är jätte över mitt nummer och det är otroligt många andra. Det är jag så glad över. Folk från produktionen, lite mer privata och vissa som har stått på scen och sådär. Folk har sagt att fan vad grym du var. Jag tycker att mitt nummer var extremt unikt. Jag är så glad över att jag fick göra något helt unikt i Melodifestivalen när jag har varit med här. Jag känner mig asglad över att jag gjorde det här. Jag tyckte jag var asgrym helt enkelt. Men varför tror du att du inte gick vidare? Men många spekulerar och försöker liksom hitta svaren till det här. Och det jag hör mest det är väl antingen att min låt kanske... Folk kanske inte var redo för den här typen av bass sound och låt. Jag kanske stack ut för mycket. Det kanske var för mycket i just Mello, har jag hört. Att folk kanske bara kände så här, nej men fan... Det här var nästan lite för bra har jag hört för Mello. Och röstningssystemet såklart. Tillbaks till det gamla vanliga röstningssystemet. Där folk bara inte fattar det. Och folk bara helt enkelt inte kan fatta det. Liksom. Men vad tänker du om det nya röstningssystemet med de här åldersgrupperna? Jag tycker det är så konstigt. Jag tycker inte alls om det. Och det var ju såklart bevisat förra veckan då Oscar fick 100 000 fler röster än en annan person. Men ändå kom han sist. Bara det är lite unfair. Tror du att det kan ha påverkat dig? Kanske, jag har ingen aning. Jag vet inte hur mycket röster jag fick riktigt. Och jag vet inte vilken placering jag fick på. Om jag nu får reda på att jag fick mer röster än någon annan som kom före mig i tävlingen. Då tycker jag verkligen förmodligen det handlar om röstningssystemet. Och att det verkligen är unfair helt enkelt. Men än så länge vet jag inte. Men jag hoppas att jag fick de rösterna jag fick och att det var rättvist. För då är det ju liksom rättvist. Men ja... Vad ska du göra nu? Jag ska festa, ha skitkul och ta en assnygg bild och posta och säga happy release day för att om och om igen är ute på Spotify nu.